Välkomna hit till denna presskonferens med Elisabeth Svantesson, Anna Tenje och SDs gruppledare Linda Lindberg. Vi tänkte presentera nästa steg i den stora bidragsreformen som vi har planerat under en ganska, ganska lång tid. Idag på dag fattas regeringen beslut om det första skarpa steget i det som blir bidragstaket i Sverige. Det fattades beslut här för en timme sedan. Ungefär. Får jag bara ge en kort bakgrund innan vi beskriver mer detaljerat. Arbetslinjen brukar vi beskriva som en helt fundamental del av, av svensk politik på många olika sätt. En del är ju sånt som vi tycker är självklart i Sverige. Man står på egna ben, självständighet, egen inkomst förutsättning för jämställdhet, det är ju en helt avgörande del. En lika viktig del är ju egentligen att arbetslinjen är förutsättning för hela den svenska välfärdsmodellen. Vi har ju väldigt många arbetskopplade förmåner. Vi har många förmåner som man får oavsett om man har jobbat eller inte och de kräver ju skatteintäkter och då måste folk arbeta. Så hela, liksom, hela fundamentet bakom den välkända och attraktiva svenska välfärdsmodellen det är att människor jobbar. Män och kvinnor, alla som kan jobba, ska jobba och försörja sig själva så vi har råd att hjälpa dem som inte kan jobba och försörja sig själva. Denna mycket enkla princip, ibland så självklart vi inte pratar om den men varje gång den blir utmanad och hotad då inser vi konsekvenserna av just detta. Och det har ju hänt förut, som ni vet. På 00-talet så var ju det stora hotet mot arbetslinjen det vi då kallade för utanförskap men i praktiken menade väldigt omfattande sjukskrivningar väldigt omfattande förtidspensioneringar. Jag hade då äran att ha ett välkänt jobb och jobbade precis med de reformerna. Finansdepartementet Elisabeths företrädare, jobbade med skatteförändringar för att öka incitamenten att arbeta och Socialdepartementet jobbade med förändringar i sjukförsäkringssystemet för att få ner det som även den regering som var före den regeringen sa vi hade dubbelt så mycket sjukskrivningar som vi borde ha. Sjukskrivningarna var det riktigt, riktigt stora problemet. Människor som hade arbetsförmåga som blev, ut, eh, blev sjukskrivna orimligt länge. Dubbelt så länge i Sverige som i andra länder. Allt det här är välkänd historia. Det är idag bättre. Det är inte problemfritt, det kommer det aldrig vara, men det är mycket, mycket bättre idag än det var, än det var tidigare. Vår tids arbetslinje handlar om människor som är mitt i livet som är arbetsförmögna, som borde och antagligen också vill arbeta men som av olika skäl lever på bidrag och ersättningar. Det är det stora problemet just nu. Och då vet ju Vi som har jobbat med socialpolitik under lång tid att enskilda bidrag i Sverige är sällan så höga som en del människor tror som aldrig själva har behövt leva på dem. Det ska vara Många är strama var och en för sig. Men när man staplar olika bidrag på varandra då blir de snabbt så höga att det är svårt för ett vanligt arbete att kunna konkurrera med de bidragsinkomsterna. Och I andra värsta fall så inträffar det som vi vet händer att människor både har bidrag och svart jobbar samtidigt. Då blir det helt omöjligt för ett vanligt arbete att kunna konkurrera inkomstmässigt med detta. Det är ett stort bekymmer. Man kan diskutera exakt hur stort, vi kommer visa ett antal beräkningar, men att det är stort bekymmer är helt uppenbart. Väldigt många människor jobbar för att det är kul Väldigt många människor jobbar också för att det ska löna sig bättre att arbeta än att inte arbeta. Det här är orsaken till att vi i många års tid har drivit frågeställningen om ett bidragstak. ha en grundläggande tumregel som säger att det aldrig ska gå för den som kan arbeta att med sammanlagda bidrag komma upp i en högre summa än man skulle ha fått om man tog ett heltidsarbete som är, är rimligt och realistiskt. Naturligtvis. Vilket i sin tur kräver många saker, att man flyttar till jobb att man rustar sig för jobb. Många olika saker som ingår i detta. Men bidragstaket är en nödvändig del eh, i allt detta. Idag är det i första hand människor som är arbetslösa som har de här bidragen. Arbetslösa, är väldigt ofta män som är arbetslösa. Det enskilt vanligaste bidrags är ensamstående män utan barn. Det är också människor som borde ha goda förutsättningar att kunna flytta dit där jobben finns någonstans. Allt detta är den tankemässiga bakgrunden till att vi, att vi nu gör detta. Bidragsreformen i sin helhet handlar om tre saker. Det första är det som vi beskrev alldeles för några veckor sen. Aktivering på heltid för att få behålla bidrag under den tid man rustar sig för att få ett arbete. Aktivering på heltid. Vi råkar vara några kommuner här. Växjö. Själv när jag jobbade i Stockholm, i jobbtorgen. Hela idén där var att människor som har bidrag och som ska få bidrag under en kort tid för att komma i arbete senare ska använda den tiden för att rusta sig för arbete, lära sig svenska lära sig att arbeta, komma in i arbetsgemenskap, heltidsaktiviteter men också för att undvika risken för svartarbete samtidigt som man har bidrag. Så Den är på gång. Den andra delen eh, kommer vara kvalificering in till den svenska välfärden. Och det är ju en enkel idé som bygger på att vi idag har väldigt många förmåner som man får för att man bor i Sverige. Man får dem omedelbart från dag ett medan andra länder har regler där det är arbete som ger rätten till förmånerna. Vi vill att fler förmåner ska vara kopplade till att man arbetar sig in i förmånerna, inte att man får allting från dag ett vilket också minskar incitamenten till arbete. Och det är idag vi beskriver alltså bidragstaken som gör att, inget bidrag, att en samlad bidrag inte kan vara högre än en arbetsinkomst. Och det har vi alltså fattat beslut om idag. och nu kommer det här beskrivas lite mer i detalj du börjar, Elisabeth. Tack så mycket, Ulf. Eh, vi befinner oss i ett eh, besvärligt ekonomiskt läge och vi har presenterat en plan för att ta oss igenom detta. Just nu handlar det väldigt mycket om att bekämpa inflation och att stötta de hushåll som har det allra, allra tuffast. Men en annan del av planen är att återupprätta arbetslinjen, se till att eh, fler kommer i arbete, fler som står långt ifrån faktiskt får en egen försörjning. Och den tredje handlar om strukturreformen, när man också fäster blicken flera år framöver. Vad ska Sverige vara om 5, 10, 15, 20 år? Hur ska vi få ökad tillväxt så att vi faktiskt kan klara av det vi vill göra eh, till exempel i välfärd, men också inom försvar, och rättsväsendet och mycket annat? Så då, Det vi fokuserar mest på här då, handlar om arbetslinjen. Och arbetslinjen består ju självklart av många olika delar. Det handlar om ekonomi, det handlar om skatter, det handlar om bidragsstruktur och bidragens sammansättning. Naturligtvis. Det handlar om att få stöd och hjälp att komma vidare om man är arbetslös. Och det handlar om utbildning. Så arbetslinjen är ju bred, men incitamenten och drivkrafterna är helt uppenbart att de behöver förbättras. Låt mig börja och säga något positivt. Jag vill visa en, en bild här om sysselsättningsgraden. Den har ökat under senare år bland utrikesfödda. Eh, och det är glädjande. Det betyder att gapet mellan inrikes och utrikesfödda män utom europeiskt eh, födda män, är väldigt litet nu, mindre än på väldigt länge. Eh, det minskar också bland, eh, bland kvinnorna, även om det gapet fortfarande är så stort mellan utrikes födda och, och svenskfödda, men det är i grunden positivt. Och En orsak handlar ju om att vi har ökat kraven på att kunna försörja sig själv om man vill ha permanent uppehållstillstånd. Eh, men det handlar också om att en del av de här personerna också kom eh, för ett antal år sedan och nu har fått eh, stöd att komma vidare. Men framför allt handlar det om, om drivkrafter även där. Arbetslösheten då, den är ju hög, den är ju en av de högsta i, i, i EU, som ni vet. Men den ser annorlunda ut idag mot vad gjorde bara för några år sedan. Den här är kanske inte helt enkelt att se. Jag ska kort bara säga något om den. Och det handlar om att den här ljusa, lila, det, handlar, det är övriga. De som inte... När man är på Arbetsförmedlingen Hamnar man i, en, i olika kategorier och man behöver särskilt stöd... Det kan vara att man har funktionsnedsättning, man är äldre det vill säga över 55 år, i min ålder, eller att man har låg utbildningsnivå. till exempel, Då vet man att chanserna att få jobb minskar, så man behöver extra stöd. Den gruppen, de här grupperna har ökat vad gäller arbetslöshet. Tidigare var det med den här övriga gruppen, där Ulf var inne på det här, början på 2000-talet, som var väldigt stor. Så Arbetslösheten har förändrats och utanförskapet har också ändrat karaktär. Det som är bra det är att det är färre hushåll som har försörjningsstöd just nu jämfört med ett antal år sedan. Men problemet är att de som har försörjningsstöd och olika typer av bidrag de fastnar allt längre i de här systemen. Och det ställer ju naturligtvis till det. Försörjningsstödet, varför har det sagt? Det är alltså inte i sig ett högt bidrag. Men utmaningen här är att man har försörjningsstöd man har en familj så är det då många olika ersättningar som läggs till. Och fastnar man då i det som var tänkt att vara tillfälligt när man är, behöver stöd och hjälp av de mest utsatta men fastnar man under flera år i detta, såklart, då har man också stora utmaningar att komma vidare. Och det var aldrig tänkt att försörjningsstöd skulle vara en långvarig inkomstkälla. Som ni ser här då på den högra, att det långvariga har ökat väldigt, väldigt mycket under, under de senaste åren. Arbetslöshet är numera den vanligaste orsaken till ekonomisk bistånd alltså olika typer av försörjningsstöd. Det och så var det inte heller för några år sedan. Det har ökat de senaste åren, men har, skulle, vi, skulle vi gå ännu längre tillbaka så är ju trenden väldigt, väldigt tydlig. Jag beskriver nu problembilden till varför vi också går vidare med förslag om bidragstak. Det är alltså så, och det har några av er hört mig säga många gånger att i Sverige så kan man, som en barnfamilj, till exempel, stapla olika bidrag på varann. Även om inte ett enskilt är högt, staplar man dem på varann så gör det att man kan ha rätt så höga nivåer. Det här är en, en, en typ barnfamilj i, i Stockholm med sex barn med olika typer av stöd. Det är bostadsbidrag, och barnbidrag och ekonomiskt bistånd. Inte alldeles för ovanligt. Den familjen har 38 000, lite drygt, efter skatt. Hade den här familjen haft fyra barn, hade det landat någonstans på 32. Så I en trappavgång kan det bo två familjer, samma hushållstyper, grannar. Ena familjen går man till jobbet, ställer klockan, man kanske inte tjänar så mycket, men man gör det, man är med och bidrar. Och Låt oss bara komma ihåg väldigt många gör ju detta. Man kämpar och man vill vara med och bidra. Sen kan grannen ha samma nivå på ersättning, samma typ typhushåll men är hemma och har de här bidragen. Det är ett orimligt, ett orimligt sätt att bygga ett samhälle. Vi måste kunna lämna detta. Det handlar om drivkrafter, men det handlar också om moral. Och ytterligare en bild bara för att förstärka just det här. Utifrån då att man kan stapla olika typer av bidrag så är det ett exempel här. Att en familj med ett barn. Ingen av föräldrarna arbetar. utan Man får olika typer av bidrag plus försörjningsstöd. Om en då i familjen får ett heltidsjobb med en lön, som det är inom, finns inom exempelvis Kommunal på 20 220 kronor, då är det lönar sig inte alls i princip att gå till jobbet. Ni har hört oss prata om detta för, och Det här är ju orimligt. och Det här måste vi komma ifrån. Det här cementerar också och institutionaliserar vissa familjer att aldrig gå till jobbet. Och vi vet vad det gör för barnen när man inte ser sina föräldrar faktiskt komma vidare. Det är därför som vi idag då också presenterar det här förslaget. Nu ska jag lämna över till Linda. Varsågod. Tack, så mycket finansministern, för det. Och Som både statsministern och finansministern har berättat om så finns det personer och hushåll i Sverige idag där det faktiskt inte lönar sig att arbeta. Eller att skaffa sig ett arbete. Och Och arbete. ett Det är ju givetvis olyckligt, och så kan vi inte ha det. Och I så är vi, tillsammans med regeringen, helt överens om att vi behöver skruva på systemen helt enkelt genom olika reformer och insatser som ökar incitamenten till arbete. Det handlar bland annat i grund och botten om att det måste vara lönsamt att arbeta än att försörja sig på bidrag. Inte minst är detta en rättvisefråga för den arbetaren som gör rätt för sig, men som knappt tar in mer Eh, än vad en person som inte arbetar alls gör. Det är såklart dåligt och det sänker också drivkraften att arbeta. Vi bör alltså titta på bidragssystemet men också beskattning av inkomster. Mer konkret så handlar det första delen i bidragsreformen som statsministern tog upp, nämligen om aktivitetskrav för den som uppbär försörjningsstöd av arbetsmarknadsskäl. Vi menar att det ska vara ett krav på en heltidsaktivitet för att få försörjningsstöd. Och lite som statsministern var inne på så undanröjer undan det också möjligheten till att arbeta svart. Detta kravet ska också gälla för kommunerna, att de ska tillhandahålla en heltidsaktivitet för de personer som uppbär försörjningsstöd. Detta är ju alldeles grundläggande. För det är också ett faktum att det är ingen som mår bra av att göra inget. Och ett stärker också detta stärker också hälsan och ökar möjligheten till egen självförsörjning. Helt enkelt. I reformarbetet så handlar det också om att personer som kommer till Sverige ska kvalificera sig in i den svenska välfärden och den svenska välfärdssystemet för att kunna ta del av det. Det sker genom att man arbetar, man betalar skatt och man har permanent och ett lagligt bosättning här i Sverige. I sammanhanget är det viktigt att poängtera att vi ska ha en stark välfärd i Sverige. För de personer som är berättigade den också ska få ta del av den. Men för att upprätthålla välfärdssystemet så behöver helt enkelt fler bidra till den. Och tillgången behöver begränsas. Detta är återigen en rättvisefråga samt viktigt för att öka incitamenten att vilja arbeta och att bidra till en svensk stark välfärd. Vidare välfärd. Vi är också överens om att vi behöver en lägre skatt för framförallt låg och medelinkomsttagare under den här mandatperioden för att få mer i plånboken. Men som också har pratat som här så är vi alltså överens om ett införande av ett bidragstak i någon form. Det bygger på att den som faktiskt kan arbeta inte ska kunna ha en högre samlad inkomst via olika bidrag än vad man skulle få genom ett eget arbete. Det är helt centralt för det svenska välfärdssamhället att den som kan står till arbetsmarknadens förfogande kommer i arbete och blir självförsörjande. Men då måste det också löna sig att arbeta för att leva på bidrag. Bidragssystemen ska vara starka och finnas där när den som behöver den. Men den ska inte utgöra grunden för en långsiktig försörjning. Dessa kan inte heller vara utformade så att det riskerar att främja någon form av bidragsberoende. Det försämrar dels den egna hälsan men också incitamenten för en egen försörjning och självständighet. I sammanhanget är det här värt också att poängtera att vi nu pratar om bidrag och inte försäkringar, alltså som sjukförsäkring. exempelvis. Det här förslaget innebär rättvisa för alla hårt arbetande människor. Det här är rättvisa för alla de arbetare, vårdbiträden och städare som sliter varje dag utan att tjäna mycket mer än vad grannen som lever på bidrag gör. Vår gemensamma välfärd bygger på alla de som går upp i ottan varje dag för att gå till jobbet. Det är inte rättvist att staten inte gör den mödan mer värd. Nu tar vi här ett samlat grepp om detta och ett första steg mot ett rättvist bidragssystem och en långsiktig stark välfärd som stöttar och hjälper när det verkligen behövs. Därför är det här så oerhört viktiga besked som vi kommer med här idag. Och med det så vill jag lämna över till socialförsäkringsminister Anna Tenje som ska berätta lite mer om reformerna. Tack så mycket för det. Jag tycker att det känns väldigt viktigt onekligen, att stå här tillsammans med både statsminister, finansminister och Linda Lindberg från riksdagen för att presentera de här viktiga tilläggsdirektiven till den här utredningen. Den problembeskrivning och de åtgärder som statsministern och finansministern har redogjort för, samt de förutsättningar som Linda ramade in väldigt väl, är ett exempel på att den här regeringen nu successivt vänder Sverige tillbaka till arbetslinjen och att det ska löna sig att arbeta. För man måste komma ihåg att bakom varje siffra så finns det en individ. Och, jag vägrar. Vi får inte hamna i den situationen igen att vi gömmer och glömmer människor i statistiken. För de flesta vill inget annat heller än ta sig ur utanför skapet och få rätt förutsättningar för att komma i arbete. För ett arbete är inte bara en försörjning utan det är en arbetsgemenskap, det är egen makt, det är frihet och det är också världens bästa integrationsåtgärd. Men det lägger också grunden för vår gemensamma välfärd. Och när fler arbetar så innebär det också att vi får fler och mer resurser till vår gemensamma välfärd. Och Jag tycker att det är viktigt mina vänner har att att det är viktigt att vi sänder en tydlig signal också med det här beslutet. Nämligen den att de som kämpar och anstränger sig ska få samhällets fulla kraft och de resurser som står för förfogande. Det kan gälla utbildning, stöd eller då också bidrag. Men det ska också sända en annan väldigt tydlig signal. att De som, inte, de som kan arbeta men som inte anstränger sig, de som inte är strävsamma och verkligen försöker. Vårt välfärdssystem är till för de som verkligen behöver det. Och vi kan då konstatera att den förra regeringen, trots då en brinnande högkonjunktur, misslyckades väldigt diametralt med att vända utvecklingen i Sverige. Det lönar sig definitivt för dåligt att gå från bidrag till arbete. och Vi vet också att utanförskapet har blivit allt djupare och vägen tillbaka till gemenskap har blivit allt längre. Men när vi satt i opposition så såg vi till att i budget för 2022... Eh, vi vann den omröstningen och därmed så fick vi då den förra regeringen att tillsätta en utredning för att öka drivkrafterna till personer då som lever på försörjningsstöd. Men i den budgeten så fanns det också med då att utredningen skulle lämna förslag på bidragstak för att komma, med bukt då, eller komma till bukt med det problemet som vi då ser med de staplade bidragen. Men den förra regeringen valde då aktivt att inte ge utredningen uppdrag att lämna ett förslag på bidragstak. Och precis som både finansminister, statsminister och Linda har varit inne på så är det oerhört viktigt att vi inte har ett bidragssystem som låser in människor utanför skap och inte låter dem komma i egen försörjning. Och därför ser vi nu till, med det beslut vi fattade idag, att den pågående utredningen då får ett tilläggsuppdrag om att just lämna förslag på bidragstak för socialförsäkringar och ekonomisk bistånd. Så varför gör vi då det? Ja, statsministern, finansministern har ju före mig gjort redan detta på ett väldigt bra Sätt. Det handlar om det stora utanförskapet och det gäller att vi får ändring på det system som vi har idag. Målet med ett bidragstak är att begränsa möjligheten till att stapla bidragen och stärka de ekonomiska incitamenten till just ett arbete. Vi måste då också säkerställa att det inte går att stapla bidrag på så pass höga nivåer att det lönar sig bättre att stanna hemma och tacka nej till ett arbete. Återigen, det ska löna sig mer att arbeta än att inte arbeta och vi måste byta utanför Och Ett sätt då att göra detta det är att införa ett monetärt tak som utgör ett maxbelopp helt enkelt för eh, hur mycket bidrag ett hushåll maximalt kan få. I, i utredarens, eh, utredarens uppdrag så ligger därför att analysera och konsekvensutreda just ett sådant bidragssak som bland annat de Moderaterna har drivit och föreslagit. Men målet då för att eh, nå fram till detta det måste, det kan också då uppnås genom eh, förändringar i befintliga regelsystem som tillsammans då utgör ett tak eh, som kan begränsa eller förhindra staplandet av bidraget. När vi får utredarens betänkande i slutet på december 2024 är det därför av största vikt att vi får ändamålsenliga, effektiva men också genomförbara förslag på hur ett bidragstak kan utformas. Utredaren har därför fått ett mycket bredare uppdrag och ett direktiv för att analysera, analysera de olika tänkbara lösningar för att uppnå just målet att det ska löna sig mer att arbeta än att inte arbeta. Utredarens uppgift är alltså då att föreslå en modell för ett bidragstak som uppfyller syftet att öka incitamenten till arbete. Och huvuduppgiften blir därför att titta på och presentera de konsekvensbeskrivningarna av detta. Utredningen ska även titta på vilken eller vilka myndigheter som bör ansvara för bilagstaket och lämna nödvändiga författningsförslag så att regeringen kan gå vidare med förslagen. Och därutöver kommer också utredaren i sina förslag behöva ta hänsyn då till hushållets förutsättningar. Det ser väldigt olika ut. Exempelvis kan man ju ha då ett försörjningsansvar för barnet eller hinder som försvårar eller helt enkelt omöjliggör arbete, till exempel då vid sjukdom eller funktionsnedsättning. De olika Bidragen som det kan handla om är ju bostadsbaserade bidrag. Eh, och det kan ju exempelvis vara barnbidraget med flerbarnstillägget bostadsbidraget, underhållsstödet eller då föräldrapenningen på lägsta nivå. Men jag vill poängtera att när det gäller bidrag som är baserade på bostad men som rör ålder, sjukdom eller funktionsvariation så är de alltså inte föremål för den här delen. Utredaren eh, har fått utökade resurser eh, för att rapportera senast den 1 december 2024 och den särskilda utredaren, då Maria Hemström Hemmingsson fortsätter att leda utredningen. Eh, så se här, Där var den bilden. Här får jag hoppa tillbaka. Där. Eh, Utredaren får utöver bidragstaket får ytterligare uppdrag i tilläggsdirektivet. Och det handlar om att analysera arbetsförmedlingen och, och, eller om Arbetsförmedlingen bör ges utökad skyldighet att lämna uppgifter till socialnämnderna om enskilda då som går på ekonomiskt bistånd och som är samtidigt är inskrivna hos Arbetsförmedlingen. Och syftet är ju helt enkelt då att socialnämnden bättre ska kunna få mer information och större kontroll om att dessa personer verkligen står till arbete och Sist har utredaren fått ett nytt uppdrag som gäller då att analysera för och nackdelar med nuvarande ansvarsfördelning mellan staten och kommunerna för, den lång, för de långtidsarbetslösa i syfte då att man ska komma till arbete mycket snabbare. Tack så jättemycket för detta. Och lämna åter det ordet till statsministern. Allt detta underlättas då av att nu få på plats en gemensam utbetalningsmyndighet som vi aldrig haft förut i Sverige som gör att alla utbetalningar till enskilda går via ett system. Detta är arbetslinje för 2020-talet. Slut, frågor? Vi börjar med TT här framme. Jag har en fråga till om ett annat ämne. Det, det här handlar om att Sverige då har utbildat ukrainska kompanier i stridsfordon 90 i Sverige. Eh, har riksdagen varit fortlöpande informerad om detta? Och eh, vad har ni gjort för bedömning av om det så att säga, ökar risken för Sverige att dras in i Rysslands krig mot Ukraina? Jag är ganska säker på att vi när vi beslutade om att vi skulle bidra med till exempel Stridsfordon 90, precis som med andra vapensystem så ingår det självklart att man ska utbilda också. Det har alla länder också gjort. Det vill säga, ganska avancerade och systematiska utbildning av de människor som ska kunna använda dem. Det är ju rätt självklart. Så det, det, jag vet inte exakt vilken diskussion har haft i utrikes och försvarsutskottet men jag är övertygad om att det är det var man väl medveten om. Det vore ju rent farligt att skicka avancerad utrustning. till. Just nu tränar vi till exempel framtida piloter och sådana saker. Det är ju flera andra länder också utan att vi just nu har fattat några sådana beslut. Så att det är den mycket svåra frågan, det är klart att för Rysslands del så är de ju emot att vi och andra ger vapen till Ukraina. Och Det var ju en diskussion vi hade rätt detaljerat som du säkert minns när vi fattade det första beslutet. När vi gick från från uppfattningen att det var omöjligt att hjälpa Ukraina med vapen för att de var i krig till att det blir nästan självklart för alla partier i Sverige att hjälpa till. Så att den diskussionen tror jag alla länder har haft men att vi har dagens slutsatsen, när vi säger att de kämpar inte bara för sig själva utan också för oss, så är det vår skyldighet att hjälpa till. Men vi ska inte ha några illusioner om vad Ryssland tycker om detta. Så att... Mm. Så har risken ökat eller inte? Nej, alltså risk, det, är svårt, det är väldigt svårt att säga. Ryssland är ju nu väldigt upptaget med, med sitt krig i Ukraina. Väldigt mycket resurser, framförallt på marken. Men det betyder ju inte att Ryssland saknar andra resurser. Det finns Inget som pekar just nu på att Sverige skulle vara i akut utsatt läge jag brukar hävda att vi är säkrare nu än före vår NATO-ansökan dessutom. för det är så många länder som har markerat sitt mycket, mycket starka engagemang för svensk säkerhet. Men att det är farligt i världen det råder ju ingen som helst tvekan om. Då fortsätter vi med TV4. Härbaka. Du får komma tillbaka. Man får bara en chans här. Jag vill också fråga om en annan sak. Tyvärr. Douglas Thor har fått hård kritik i en internutredning. Samtidigt är konsekvenserna som föreslås att man ska ta och ändra ett antal policies och Flera personer i MUF har att de tycker att det här är för lite. Vad säger du, Ulf Kristersson? Jag kan inte närmare än det som vi har sagt att man har gått igenom detta och riktat en del kritik och givit uppmaningar till hur de bör skärpa sina egna rutiner för att sånt inte ska hända igen. Så... Närmare detaljer än så har jag faktiskt inte. utan jag tycker Vi, vi hade uppgiften att kolla om det hade skett på ett stadgeenligt sätt och skött formaliteterna. och det gjorde vi. I övrigt så måste de faktiskt svara själva hur de arbetar. Men att bli påkommen med att försöka rigga ett val i Jämtland är det en rimliga konsekvensen att man då ska skärpa antimobbingspolicyn? Ja, men alltså, jag tror att de kom fram till att formellt sett hade inga oegentligheter skett men att det fanns ett antal rutiner och ett antal beteenden som inte var okej. Okay, då påpekar vi det för dem. Men sen måste de själva, det är en självständig organisation de måste själva ta ansvar för detta. Vi tog vårt ansvar att utreda sådana saker som det var svårt för dem att utreda själva. Men som sagt, jag, med all respekt, jag har haft lite annat att syssla med senaste tiden. Jag har inte i detalj uppsjunget på de interna frågorna i ungdomsförbundet. Det är ju en person som sitter i en partistyrelse. Mm. Påverkar det här ditt förtroende för honom? Nej, det gör det inte. Och det är inte min uppgift att uttala mig om de som är valda i andra organisationer i Moderaterna. Vi, vi hade ett uppdrag och det slutförde vi och vi har givit dem våra synpunkter. Har vi några övriga frågor? Annars, ja. Ja. Mm. Eh, Sverigedemokraterna har sagt att de vill utvärdera EU-medlemskapet och att man eh, då vill eh, Uh, att man kommer att vilja ha... När, när Tidöavtalet omförhandlas i höst kommer man, uh, kommer man då vilja ha med det här i omförhandlingen. Kan du tänka dig detta? Jag skulle säga att EU-medlemskapet det, det utvärderas varje dag i alla 27 EU-länder, och inte minst just nu i Sverige. Idag tror jag halva regeringen var borta från sammanträdet därför att de var på olika EU-relaterade möten istället. Så Det utvärderas ju precis hela tiden. Jag är av den mycket bestämda uppfattningen att EU eh, ger enorma möjligheter för Sverige att lösa problem som vi inte kunde lösa utan EU. Men jag tycker det är också bra att vi har en vital diskussion. Vad gör EU bra vad gör EU mindre bra? I varje land... Vi håller just nu på att slutföra förhandlingarna om klimatpaketet och migrationspakten. Och I alla de här frågorna så finns det många olika länder som har olika uppfattningar på vad EU gör bra och dåligt. Vi har hela eurofrågan, där en del eh, föredrar att Sverige går med i utanför och andra att vi står utanför. Och där det sker saker. Allt det här är ju bra men, men det påverkar inte en sekund min övertygelse om att Sverige hör hemma i EU. Tack mm. så mycket. Vi hinner med sista mm. fråga. Ja. Ja. Sveriges Radio. Jag undrar hur många personer bedömer ni slår i det här bidragstaket idag? Och så undrar jag om ni kan dra tillbaka till den där bilden som visade vilka bidrag ni tänkte er skulle ingå där. Ska vi börja med vilka, hur många människor som omfattas? för... Liksom... Vi vet att det är uppåt 20 000 hushåll där det inte lönar sig alls eller väldigt, väldigt lite, att en förälder går till jobbet på det som jag, att jag beskrev. Sen så är det är ju fler hushåll där det lönar sig dåligt. Men ungefär 20 000 hushåll där det inte lönar sig i princip allt. alls. Och sen som jag sa då, så finns det en skala uppåt och betydligt fler som har försörjningsstöd, men där det lönar sig för dåligt. Får jag bara lägga till en sak här, som, jag tycker är viktigt, som jag har sysslat många om med många här. Inget av detta... Det är inte någons fel i meningen att någon ville ha det så. här. Utan Vi har ju alltid i Sverige tyckt att flera av de här bidragen är problematiska för de här höga marginaleffekter som man säger. Vi gillar ju generell välfärdspolitik. i Sverige. Och det var ju Som Elisabeth sa tidigare det fanns ju inte på kartan att man långvarigt skulle leva på försörjningsstöd, socialbidrag som vi sa förr, om man hade arbetsförmåga, utan det var ju människor som aldrig hade jobbat för att de inte kunde arbeta. Nu har vi en stor grupp människor som antingen aldrig har jobbat i Sverige eller av andra skäl har väldigt svårt att ta sig in på arbetsmarknaden som har det här långvarigt. Och det vållar ju problem. Alltså, ska säga, Sverige, svensk välfärd står inför en helt ny situation med detta. En utmaning som är lika stor som den vi hade med omfattande sjukskrivningar fast den var lite mer självförvållad. Kan man säga. Då måste man se sanningen i bitögat och göra detta. Så att jag skulle säga Även om det bara handlar om så här 20 000 hushåll, även det är ju ganska ju många människor så tror jag liksom att den grundläggande principfrågan att i ett land som på alla sätt vill uppmuntra arbete både hos män och kvinnor så kan man inte ha system som i praktiken uppmuntrar människor till att inte arbeta. Det tror jag Det är otroligt viktigt. Mm? Ska jag ta bidragen som ingår eller icke ingår? Bara lägga till en sak, att i de 20 000 hushållen bor väldigt många barn barn som växer upp i familjer där föräldrarna inte går till ett arbete, det är ju kanske ett ännu större problem i det långa loppet. Men för att titta på de bidragen då som vi har tänkt så handlar det snarare om att vi ger utredningen ett ganska brett mandat i de här frågorna, men det handlar alltså om de bostadsbaserade bidragen. Och då är Det väl ändå viktigt att att alltså det inte är de arbetsbaserade, inte de socialförsäkringssystemen som vi har, utan det är de bostadsbaserade. Och då är det också undantag då för ålder sjukdom och funktionsvariation. För det här handlar alltså om, i grunden att människor som kan arbeta men som inte av olika anledningar arbetar, som lever på bidrag istället, att de ska komma i arbete. Men är man av förklarliga själv äldre eller funktionsnedsatt av olika skäl eller sjuk och inte kan arbeta, då ska de delarna fråntas. Men det kan ju då vara exempel på som jag ser som jag har skrivit tydligt. Det är fler, vi kan ge hela listan för att bekräfta sedan. Men det handlar om föräldrapenningen på lägsta dagarna, bostadsbidrag, flerbarnstillägg, barnbidraget och underhållsstödet exempelvis. Då så. Tack så mycket. Tack så mycket.